Hej allihopa, varmt välkomna till det här webbinariet som Mr. Sustainable Consumption håller med temat kan kompensation göra, nej vad sa, har vi temat egentligen? Kan konsumtionen bli klimatneutral genom kompensation? Gäller att hålla tungan rätt i mun. Vi har lite annorlunda upplägg här idag när vi både blandar deltagare på länk och deltagare här på KTH. Så vi är tre stycken här och tre stycken via Zoom som kommer prata där och blir liksom lite inklippta i bild. Och så livestreamar vi också då via Mr. Sustainables Consumptions hemsida. Så det är lite nytt för alla, känner jag. Men det är lite roligare upplägg kanske än att bara ha det i Zoom med Talking Heads. Så det ska bli spännande att se hur det här kommer funka. Och Mistra är ju ett forskningsprogram som syftar till att stimulera en övergång till mer hållbar konsumtion i Sverige. Målet är att bidra till en omställning om hur hållbar konsumtion kan skalas upp från nischpraktiker till mainstream. Om man fokuserar på mat, semester och heminredning. Och det är någonting man kommer ta fram både ny forskning också, förslag på styrmedel och någonting som kan påverka hela samhället att bli mer hållbart. Och inom ramen för programmet så anordnas det också ett antal seminarier för att vidga begreppen och stimulera till mer samtal om just hållbar konsumtion. Själv heter jag Robert Höglund och sitter med i Mistra Sustainable Consumptions styrelse och jobbar också för Oxfam som är en global hjälporganisation som jobbar med att bekämpa fattigdom. Bland annat in en hel del också i klimatfrågan just utifrån en rättvis aspekt. Och sen har vi också fem stycken deltagare. Vi har Peter Holmgren här som är skoglig doktor och seniorrådgivare på Future Vistas och tidigare generaldirektör för C4. Center for International Forestry Research. Också Kai Török som är informations- och hållbarhetschef på Max Burgers. Och sen har vi då på länk Marianne Tikkanen som är en av grundarna till Puro.earth. Det är en utsläppsmarknad som säljer negativa utsläpp via auktion. Hon kommer berätta lite mer om det. Vi har också Eva Eiderström som är avdelningschef på Handla miljövänligt för Svenska Naturskyddsföreningen. Och så Jonas Nesén som också sitter med och jobbar med Mistra Sustainable Consumptions och har sin hemvist på Chalmers. Och så har vi ett gäng människor på länk också. Både föranmälda och som kanske kollar på det här direkt via livestreamingen på vår hemsida. Och upplägget är egentligen så att köra lite introduktion till konceptet med klimatkompensation till att börja med som jag drar lite grann. Och sen så kommer jag ställa en fråga till var och en av deltagarna så de får utveckla lite grann hur de ser på saken. Mm. Och sen blir det att vi pratar lite mer sinsemellan och har replik på varandra och har lite mer öppna frågor och även bjuder in från publikfrågor. Det ska fungera att skriva frågor direkt här på Mr. Sustainable Consumptions hemsida. Så då kan ni skriva in dem så får vi se om vi kan ställa dem till panelen. Och vi har 2 timmar på oss så att jag tror att det finns gott om tid för frågor också. Det kan hända att vi avslutar det tidigare också. Yes. Jag tänkte dra lite grann ut från det perspektivet jag har. Sen kan det vara så att det finns någon som invänder mot vad jag säger. Men det är bra, det får vi ha på det sättet i så fall. Men så som jag förstår det själv så finns det egentligen 2 sätt att kompensera för utsläpp. Och det som kompenseras kan också vara på olika sätt. Men företag brukar prata om att kompensera för sina egna utsläpp som både kan ske direkt i verksamheten men också så att säga mer indirekt genom de varor man köper som andra tillverkar till exempelvis. Men det som har varit det mer traditionellt rådande sättet har varit då att undvika att utsläpp sker. Man köper utsläppsrätter. Det har funnits ett antal år. Exempelvis att man ett förnybart energiprojekt i ett utvecklingsland som säljer krediter från det här projektet för att delvis finansiera det och utsläppsrätter helt enkelt som företag har kunnat köpa. Men även så att säga, det finns både en reglerad och en frivillig marknad. Och det här finns en mängd olika typer av projekt men mycket av det har varit förnybar energi. Men också sånt som till exempel mer effektiva spisar och liknande som används. Men sen finns det också det här med att removals, ta bort koldioxid som finns i atmosfären. Så kallade negativa utsläpp, carbon removals pratar man på engelska. Minusutsläpp är också ett begrepp som används. Och det är mer nytt
Det är inte alls reglerat på samma sätt. Det finns en hel radda olika metoder också. Och man kan väl säga att när det gäller standards och verifiering och det som är gemensamt överenskommet så är det inte kommit hela vägen än. Det finns inte så mycket sånt. Och det är också något som är dyrare än det traditionella sättet ofta. De dyraste ligger väl uppåt $1,000 per ton. Faktiskt. Och det är en helt annan prisnivå. Men det är principiellt annorlunda just. För att det handlar inte om att undvika att utsläpp sker utan att just ta bort utsläpp. Man kan nämna några metoder, till exempel då, den mest använda är då reforestation, en nyplantering av träd. Det är väldigt många företag som använder sig av. Men också bioenergi med lagring, så kallat BECCS. Det finns biokol, infångning från luft som är direkt air capture på engelska. Inlagring av kol i jordbruksmark kan man ha också. Och sen finns det något som heter något så roligt som påskyddad vittring av mineraler. Enhanced weathering. Vi ska inte gå in i detalj på alla de här. Jag kan bara nämna just att det finns en stor rad olika metoder. Och sen bara säga lite kort om att det är säkert många som har sett att det är många företag som sätter så kallade netto noll-mål nu. Vi kommer höra lite mer från Max också om hur det funkar för dem. Att man vill bli koldioxid eller klimatneutral till 2030, 2045. Vissa sätter det då redan nu. Att man vill vara klimatneutral idag. Några som har fått mycket uppmärksamhet är Microsoft. Max har också varit mycket. IKEA, H&M. British Petroleum. Oljebolag. Det kan man ju fundera lite grann då hur det funkar. Men ja, de har också satt ett netto nollmål. Gått ut och lovat det. Delta Airlines är också sånt bolag som kanske inte direkt förknippas direkt med låga utsläpp eller så, men de har gått ut och satt den typen av mål. Och det finns ju också då ett FN-initiativ, ett business pledge för 1,5-gradersmålet där man uppmuntrar företag att sätta den här typen av mål. Och det handlar om att man tar bort minst lika mycket som man släpper ut då. Men även här, så det finns väl kanske då vissa standards, men inte helt utvecklat i alla fall. Och vissa företag är ju redan ute och säljer produkter som marknadsförs som antingen netto noll eller klimatpositiva. Lite om, bara så man har lite koll på begreppen när man pratar om kompensation, så skulle jag ta upp några som tar med oss in i diskussionen. Och mycket av den kritik som har kommit mot kompensation berör också de här begreppen. Ett av dem är additionalitet. Att skulle den här utsläppsminskningen eller den här koldioxidinfångningen skulle ha skett ändå, även om ingen hade betalat för den här utsläppsrätten eller köpt det här certifikatet eller betalat för det. Och det är inte en ja-nej-fråga, utan det kan vara en glidande skala. Det kan vara svårt att avgöra. Ibland kan det vara till viss del och ibland kanske inte alls. Permanens, det är ju kopplat till när man tar bort utsläpp. Hur länge stannar det egentligen? Där vissa metoder kan ha ganska låg permanens bara så länge man håller på med det. Till exempel om man lagrar kol i jordbruksmark så behöver bönderna fortsätta med de här metoderna som lagrar in kol, och slutar man med dem då släpps det ut direkt. Så det kan man kanske då tänka ha lägre permanens. Men när det binds och görs om till berg så är det i princip för evigt. Liksom. Så där kan det vara olika typer av hur länge den här koldioxiden och hur säkert den infångas egentligen. Sen hastighet. Vissa metoder tar flera decennier för att fånga upp koldioxid. Och om man då tänker att man släpper ut någonting nu men använder en metod som tar väldigt lång tid, så är någonting man kanske ska väga in i beräkningen. Vissa metoder är snabbare då. Till exempel de som är direkt infångning i luft och andra. Och sen får man absolut inte glömma någonting som vi som hjälporganisation lägger extra stor vikt vid, är social hållbarhet. Hur påverkar det här människor i fattigdom exempelvis? Finns det risk att människor flyttas, blir bortdrivna från sitt land? Finns det risk att det påverkar matprisen negativt på något sätt? Och kan det också leda till miljöförstöring kanske? Vissa metoder har risker när det gäller förorening och kanske mer okända variabler. Och det är sånt som väl också måste vägas in. Ja, det kan finnas andra nackdelar också. Vi behöver inte gå in på allting, men just man vill att det ska vara effektiva lösningar på klimatfrågan. Och vissa lösningar kan, till exempel plantera skog på våra breddgrader, skulle kunna leda till minskad solinstrålning. Det reflekterar mindre sol, vilket då skulle leda till mer uppvärmning. Så det är en sån grej som man också måste då ta med i beräkningen när man gör sin
kompensation eller sina koldioxidborttagning. Men jag ska bara nämna att vi har en liksom discussion paper på gång också med Oxfam. Det här är svårt att se vad det står, men det är lite av de här metoderna vi har pratat om som rankas utifrån de här indikatorerna. Men det här är kommande, så det är fortfarande på utkastnivå. Men om ni är intresserade så kan ni hålla koll på Oxfam också sen. Vi kommer komma ut med det under senare under våren. Just titta på vad det finns för och nackdelar med olika metoder. Och vad man måste tänka på då. Mer lite sådär explorativt. Yes, men jag tänkte ge ordet till Kai. Ni är ju då ett av de företagen som jag redan har nämnt här. Mm. Som också har fått ganska mycket uppmärksamhet för ert arbete kring just kompensation. Och ni har gått lite ett steg längre. Och som man kan se, världens första klimatpositiva meny, har ni kallat det. Mm. Kan du berätta lite mer om hur ni tänker kring de här frågorna och hur ni jobbar med det? Absolut. Och jag har ju lite bilder här. Du får hjälpa mig att klicka fram. Vi kan börja med definitioner, tycker jag. För vad är klimatneutral? Och du var inne på det. Jag håller helt med om det du sa innan. Men det vi vet är att IPCC idag säger att vi kan inte nå 1,5-gradersmålet bara genom att minska utsläppen. Vi behöver också börja tömma atmosfären på en del av den koldioxid vi redan har släppt ut. Och för oss på Max, när vi insåg det, så insåg vi att det räcker inte med att försöka vara klimatneutral, utan vi behöver bli klimatpositiva som samhälle. Sen är det ju ändå så att när du går till klimatneutral så har du gjort det största delen av jobbet. Men om vi ska börja återställa atmosfären så behöver vi klimatpositiva. IPCC har ett begrepp för det som är så här: a situation of net negative emissions, netto negativa utsläpp, is achieved when as a result of human activities more greenhouse gases are removed from the atmosphere than are emitted into it. Och det är det, om du klickar, som vi kallar för klimatpositiv. Så det är helt enkelt den situationen när vi fångar mer från atmosfären än vad vi släpper ut. Vi kan gå till nästa. Och hur gör vi det på Max? Jag tror jag ställer mig där, slipper du små pilla här på min presentation. 100% utsläpp. Vi får titta på utsläppen i hela värdekedjan. Jag tänker inte gå in i dem nu. Men det är alltså det som heter scope 1, 2 och 3. I scope 3, det är det som kallas för, ja, det är det som inte är de egna köpt utsläppen, de som man äger, och inte de som man har köpt in som energi, utan alla andra. Det är ofta hela leverantörskedjan och även efter oss. Vad gör våra gäster? Hur har de tagit sig till från restauranger och annat? För oss består scope 3 av 99,1% av utsläppen. Så hade vi bara tittat på scope 1 och scope 2 tillsammans så hade det varit 0,9%. Men vi vill titta på hela värdekedjan. Vi tycker att det är rätt för att kunna prata om de här termerna. Och det är allt fler som håller med om just den delen. Sen, för att bli neutral då, så får vi suga ner 100%. Och för att bli positiva så får man suga ner ytterligare lite, 110%. Det är själva grunddelen i det hela. Sen är frågan bara, hur kan vi vara säkra på att vi är klimatpositiva då? Ja, det finns ju ingen global standard för klimatpositiv. Men det finns en standard för klimatneutral i världen. Det är ISO 14-21. Den ingår också i de internationella marknadsföringslinjerna som ICC, Internationella handelskammaren, ger ut. Och där pratar man om att man ska köpa lika mycket klimatkompensation eller offsetting som man släpper ut. Vi går efter den här standarden och gör mycket mer. Så vi maxar den standarden och går bortom den. Så då känner vi att vi är det klimatpositiva området. Ernst & Young har granskat att vi har räknat rätt, eller i varje fall att vi inte har räknat fel, så vi är tredjepartsgranskade. Och sen är själva trädplanteringarna Plan Vivo certifierade. Plan Vivo var en standard som utvecklades vid universitetet i Edinburgh för att hjälpa människor att motverka fattigdom lokalt. Och det började i Mexiko, men finns på många andra ställen runt ekvatorn eller tropikerna. Och idag kan man då köpa klimatkrediter från det här, så att vi har köpt mest från Uganda. Och där så är det då lokala markägare som väljer att ha fler träd på sin mark.
som ändå fortfarande gör att de kan producera mat, som gör att de minskar erosionen, som gör att de minskar torka lokalt och då även driver lokalt entreprenörskap. Så det är det vi använder idag för att vara det. Vi är också med i olika forskningsprojekt kopplat till hållbarhet, men ett framförallt kring klimatkompensation, om det skulle kunna vara så att vi i framtiden har någon svensk klimatkompensation. Folk frågar oss ofta varför vi inte har det, men det finns ingenting att köpa i svaret då sen 12 år tillbaka. Men nu hoppas vi att det kanske skapas ett sånt, så det kan man kolla på i kolinlagring.se, kan man titta på det projektet. Vi är också säkra på att vi är klimatpositiva för att vi fick pris av FN för det i december i år, och de har en ordentlig jury med massor av klimatexperter som säger att det här är så pass bra att det just nu är världsledande, och därför vill de ge oss pris. Jag tycker det har känts otroligt skönt, för att när det kommer den här typen av nya begrepp så undrar vi ju, håller det? Stämmer det? Hur funkar det här? Och att då få det direkt från hästens mun här, att de håller med. Det här är bra grejer. Men nu har vi pratat om vad klimatpositiv är, så själva situationen vi ska till. Och då är det bara frågan, hur tar man sig dit? För det vi vill ställa krav på den resan också. Och då säger vi att för att bli klimatpositiv så ska man mäta 100% av utsläppen i hela värdekedjan. Och sen måste man ju förstås minska sina utsläpp, och vi säger att man ska minska utsläppen i linje med 1,5-gradersmålet från Paris. Och det innebär för våran del att vi ska minska våra utsläpp med 77% till 2050. Vi har minskat dem med 18% de senaste 5 åren, så vi håller på att minska utsläppen faktiskt i linje med 1,5-gradersmålet. Och sen så binder man koldioxid också, och man binder då mer än man släpper ut. Idag är vi 8 företag som alla har registrerat oss på clipop.org, då som en webbplats som vi skapade för att säga det här är det vi menar med klimatpositiv. Här finns en rad med kriterier för vad som man behöver leva upp till för att kunna registreras på Clipop. Och vi vet att definitionen av klimatpositiv som vi har idag, den är absolut inte perfekt, men den är kraftfull. Vi har räknat ut att den skapar 147 gånger mer klimatnytta än om vi bara hade minskat våra utsläpp i scope 1 och scope 2. 147 gånger, alltså 14 700%. Så det är en stor effekt. Och ändå är det inte perfekt. Och då är frågan, vad ska vi göra? Ska vi vänta tills det kommer en global standard? Vi tror att det kan göra det 2023 eller någonting. Eller ska vi köra nu? Och vårt svar var ju 2018 redan. Vi kör nu. För att det är det viktigaste vi kan göra, att agera idag och inte vänta för länge. Och så kommer vi att lära oss saker på vägen. Tack. Toppen. Tack så mycket. Jag ska växla fönstret lite grann så vi får in Zoom-deltagarna i sändningen också. Jag tänkte fråga dig, Eva, som just jobbar på Naturskyddsföreningen. Vi ser ju många företag. Max berättar om hur man själv resonerar, och man kan ju se allt från mjölkpaket till elbolag och skor som just man kan se där på Clipop också, den här listat ett yes. antal initiativ som just marknadsför sig som klimatpositiva. Och du jobbar ju med Naturskyddsföreningens miljömärkning, bra miljöval där, och tänkte höra lite grann om du kan berätta hur ni ser på den typen av liksom statements med klimatpositiv, och hur ni ser på klimatkompensation generellt. Är det någonting ni väger in exempelvis när ni tittar på bra miljöval? Ja, nej, man kan ju, jag rådde med mig faktiskt före det här mötet att gå in och kolla lite på Konsumentverkets hemsida om de har tänkt eller tyckt någonting om uttryck som klimatpositiv och klimatneutral. Jag har jobbat så himla länge, så jag var med när ordet miljövänlig började dyka upp i med större frekvens. Och då tror jag den första och möjligen enda gången som en generaldirektör på Konsumentverket har gått ut och sagt att ja, alltså använd inte det uttrycket, för det enda som hon och hennes nordiska kollegor då kunde enas om, möjligen kunde räknas som miljövänligt, det var att kalka sjöar. När man nu kollar på deras hemsida så finns inte en enda referens till klimatpositiv, och när det gäller klimatneutral finns bara en referens till en EU-remiss som Konsumentverket har svarat på utan några som helst kommentarer. Vilket är intressant, eftersom de brukar vara ganska
intresserade av att uttryck definieras och används på ett sätt som gör det begripligt för konsumenter. Så att man förstår och kan använda sig av det uttrycket i marknadsföringstermer, och om det inte ska göras så att man undviker att göra det. Som organisation har vi tycker naturligtvis och självklart att det är superviktigt att företag gör mycket för att dels sänka sina utsläpp, men också om man bidrar till att förbättra situationen så är det också alldeles utmärkt. Men när det gäller frågan om hur man redovisar det, så föredrar vi att man redovisar sina bruttoutsläpp, att man alltså redovisar de de facto utsläpp man har och också redovisar de åtgärder man har gjort. Det är en ökad transparens, det är lite lättare att begripa. När det gäller uttryck som klimatneutral och klimatpositiv i relation till produkter, så är det ingenting som vi har utgått ifrån när vi har jobbat fram kriterier för bra miljöval till exempel. Vi gör ju kriterier som är utifrån en produkts normala varu, alltså användningsområde. Och därför i sig själv är energieffektivare än andra eller använder mindre resurser än andra likartade produkter. Och man kan ju också säga att det vi gör i tillägg till märkningen, som också min avdelning jobbar med, är ju kampanjer som handlar om beteende och beteendeförskjutningar. Där vi sedan några år tillbaka jobbar jättemycket med just förändrade förhållningssätt till konsumtion i allmänhet. Där ju konsumtion faktiskt inkluderar andra delar än klimat, men som klimatutsläppen kanske är en indikator på. Det är den stora resursförbrukningen som i sig leder till klimatutsläppen. Och när jag tänker på uttryck, eller just det fokus som finns på klimat, så känns det ju ibland som man kanske glömmer den där stora delen som ligger bakom extraktionen av material. Ändliga material som absolut inte går att snurra cirkulärt överhuvudtaget just nu, och kommer att ta väldigt, väldigt lång tid innan det snurrar cirkulärt. Vilket inte heller kompenseras genom klimatsänkande åtgärder. Därför är det så otroligt centralt just den här första delen i klimatarbetet. Att de facto sänka förbrukningen, sänka resursuttaget och därmed också förändra utsläppsbilden. Sen självklart är allting bra som sänker klimatutsläppen, men någonstans finns det ju en begränsning i åtminstone det kompensationstänk som ofta finns i de system som ni beskrev nu. Och det är ju areal. Och arealen är den största målkonflikt vi har. Areal, biologisk mångfald och klimat eller resursuttag. Och det går inte att räkna in arealanvändning för många gånger. Det kommer inte att lösa grundfrågan om vi inte har ett jättehögt fokus på att komma i balans redan i första steget, det vill säga vid produktionen eller vid skapandet av en vara eller en tjänst eller skapandet av ett livsstilsmönster. Så någonstans där skulle jag säga att för oss är inte de här uttrycken särskilt använda. Vi jobbar inte på det sättet, utan vi jobbar jättemycket med frågan om hur den biologiska mångfalden och klimatet säkras samtidigt. Och då blir den här arealanvändningen, även skogsanvändningen, blir oerhört centralt. Allting kan inte lösas med biodrivmedel eller med biomassa, verkligen inte. Och det är ett grundkrux, tycker jag, i hela debatten. Vet du, om ni får ni frågor från allmänheten just kring den typen av produkter som marknadsförs som klimatpositiv och så? Är det något ni brukar få höra om? Jag tror inte vi har haft särskilt mycket frågor om det, faktiskt. Vi brukar ju få ganska mycket frågor, och vi brukar för det mesta försöka hänvisa dem till Konsumentverket. Men som jag sa, så har inte de kommit ut med någon vägledning i det fallet. Jag tror att det har att göra lite med att de vill alltid ha ett rätts case innan de går ut och säger någonting. Så innan det prövas rättsligt har de svårt att lämna vägledning till hur man i princip undviker att hamna i rättslig prövning. Men jag tror att det skulle vara lyckligt. Därför att jag tror verkligen att klimatpositivt för mig låter som att allting blir bättre av att jag köper produkten. Och jag tycker frågan är större än så i många fall.
Ja, tack så mycket och tack för kommentarerna kring att det inte bara är klimat såklart som är viktigt ur ett miljöperspektiv. Det kanske är en fråga vi kan återkomma till sen i diskussionen. Jag tänker Peter, det är ju många företag som just använder sig av trädplantering i sina kompensationsåtgärder. Ett av de allra vanligaste och även länder är inne på att använda det just för att minska sina egna utsläpp och nå sina mål. Det här är ju ditt specialområde. Kan du berätta lite grann mer om hur du ser på det, att använda skogen som kompensation och vad finns det för olika saker att väga in i den här diskussionen? Ja, det finns ju massor att säga om detta. Naturligtvis är det bra att plantera träd. Märkligt nog, om man planterar för många träd så blir det ju en skog, och skogsplanteringen är inte alla som är lika positiva till, men det är en annan fråga. Men totalt sett så är det naturligtvis så att det är de areella näringarna som Eva var inne på också, som är nyckeln till om vi ska lyckas både med klimatet och med hållbar utveckling på medellång och lång sikt. Det är absolut så att massor av de förflyttade eller förminskade utsläpp, kanske jag ska kalla det, kommer att uppstå genom att vi blir bättre i de areella näringarna. Både på att minska utsläppen där, men också på att minska, se till att vi använder material som är förnybara och så vidare. Så att naturligtvis så finns det en jättestor uppsida i det här att plantera träd, om vi nu förenklar det till detta. Men sen är det ju också så, som du var inne på förut här från Max, att ett träd finns ju, det finns nog inget träd i hela världen som bara finns till för att det lagrar kol, för att minska människans klimatutsläpp. Utan träden, vare sig de är naturligt förekommande eller om de är planterade, de finns ju där för att de levererar massor av olika nyttor lokalt. I mina tidigare roller så har jag varit på plats och träffat folk som håller på med det här på Borneo eller i Kenya och så vidare. Det är uppenbart så att nyttorna för de här människorna är enorma av trädplantering i kombination med annan markanvändning. Men det är också så att deras inkomster är mycket större från de här andra nyttorna än vad det någonsin kommer att kunna bli för att de kompenserar utsläpp i den rikare delen av världen. Så att det fanns en bild där du visade din studie här som ni ska släppa, där du hade co-benefits. Och hela klimatcirkusen har ju fått det där om bakfoten egentligen. Därför att det är inte så att allting annat är co-benefits till klimatåtgärden. Det är precis tvärtom. Klimatåtgärden är en co-benefit av allt det andra hållbara vi gör. Ja, jag håller med om det. Ja, jag tror att det är så de ser det i Uganda till exempel. Ja, ja. Även i Sverige. Ja. Skulle jag säga. Mm. Så att det är en sak som är viktig att ha med sig här. Att det är långt ifrån så. Du pratade om additionalitet. Du glömde däremot permanence. Var det? Ja, förlåt. Jag missade det. Och additionalitet är väldigt, väldigt komplicerat. Hur i all sin dar ska du veta att det här trädet inte blev planterat för alla de här andra nyttorna? Och inte just precis för att någon har köpt en kolkredit. Det går inte. Och det är också här som en hel del av förhandlingarna har kört fast naturligtvis. Men om man ska komma in lite mer på det jag skulle säga här. Så kan man kanske sammanfatta det så här. Första frågan är, fungerar det som det var tänkt? Den andra frågan är, var det rätt tänkt? Och den tredje frågan är, var det rättvist tänkt? Fungerar det som du har tänkt? Ja, vi har massor av exempel på att trädplanteringar, de funkar jättebra när projektet snurrar på och så vidare, men sen har man ingen aning om vad som händer därefter. Så din permanence här, den har vi ingen koll på överhuvudtaget. Det som gör att träd behåller sitt kol över någorlunda lång tid och kanske växer mer, det är ju att det finns lokala nyttor som gör att man vill att de ska stå där och vill att de ska växa. Kanske till och med avverka dem och plantera nya träd för att det ska bli ännu mer nytta. När du har en efterfrågan på det som träden levererar lokalt, då kan du få permanence. Du får aldrig permanence med bara kolkrediter. Och det var i alla fall en sak du inte hade med. Det var den ekonomiska hållbarheten. Är det rätt tänkt? Ja, där är jag väldigt mycket inne på samma linje som Eva här. Att det är väl jättebra om företag
för det första se till att de är klimatmedvetna, minska sina utsläpp och satsa på de lösningar som är bra för framtiden. Och det är också jättebra om de satsar på att se till att i någon form av goodwill-investeringar se till att andra skaffar sig lösningar också. Men steget, det principiella steget att sen kalla sig klimatneutral eller klimatpositiv, ja, det är någonting som går snett där. För du äger inte de här krediterna på riktigt. Det var faktiskt där som förhandlingen i Madrid strandade på artikel 6. Vem äger de här klimatförbättringarna egentligen? Är det jag som äter hamburgaren eller är det den fattiga människan i Uganda som planterar trädet? Ja, det finns mycket. Jag kan bara säga att det skiljer sig lite grann på om det är FN-systemet man köper i eller om det är frivilliga systemet. Så det är lite olika resonemang. Ja, men du tog upp FN-definitionen här och det, där ska man också vara lite försiktig var systemgränserna sitter. Mm. Och i den här definitionen du visar så står det ju att negative emissions är bland annat as a result of human activities. Mm. Det var bra. Men det är också så att om man läser i Climate Change and Land-rapporten från IPCC som kom förra året, finns till och med executive summary. Där redovisar de tydligt och klart att när det gäller skog och träd, då räknar vi allting som vi avverkar som utsläpp. Men allting som växer som natural response, det vill säga icke-antropogent. Så i de här globala modellerna så har man hickat till där och det stämmer inte. Skulle man räkna med det, alla de skogar som sköts för att de växer bättre och behåller sitt kol, ja, då går vi ju massor plus i skogen redan. Det kan gå ännu mer plus, och det ska vi satsa på. Och sen den sista frågan då, är det rättvist tänkt? Ja, nu var det som nämnde den lokal, då var det som nämnde lokala marknader, att det inte fanns någon lokal marknad. Men vi kanske har världens chans nu efter covid-19. Massor av arbetslöshet i hela Västeuropa och en ekonomi som trasslar sig fram. Kanske vi har en chans här. Men skulle man kunna tänka sig till exempel att om man skulle åka till Åre med familjen på skidsemester för att gå på afterski, som har varit populärt tidigare i alla fall, skulle man då kunna tänka sig att man köper utsläppsrätter för det från någon familj i en utsatt förort mot att de lovar att bara åka kollektivt i 10 år? Skulle det vara okej? Okay? Ja, jag stannar där. Ja, det är tankeväckande. Jag tänker vi kan just plocka upp några av de här frågorna och diskutera sen mot slutet där. Intressant att höra hur Max bland annat tänker kring några av de invändningarna. Men innan det så tänkte jag också vända mig till Marianne. För ni har ju startat en marknad just för negativa utsläpp. Jag tror att ni kallar för världens första negativa utsläppsmarknad där ni auktionerar ut just negativa utsläppsrätter. Jag tänkte se om du kunde berätta lite mer om hur det fungerar och hur ni tänker kring det. Ja, gärna. Okej, nu hör jag en echo. Hör ni samma? Ja, det låter bra för oss. Okej. Och visa skärmen så måste jag trycka. Som du delar det om du vill. Ja, så nu börjar ni se bilder. Jajamän. Du får göra helskärm där tror jag, men annars är det bra. Ja, och ser folk det på live också? Yes. Bra. Ja, så jag heter Marianne och tack för möjligheten att kunna presentera Puro här. Vi är världens första marknadsplats för enbart det här negativa utsläpp eller kolinlagring. Ordet negativ är ju inte bra i det här sammanhanget. Och jag tänkte börja med att jag funderade att har vi någon slags exempel på en kompensering som har lyckats? Att vad klarar folk att kompensera överhuvudtaget? Och jag hittade ett exempel på laktosintolerans. Vad gör de? De undviker laktosfria produkter, ersätter till exempel kaffemjölk med havremjölk. Tänk hur snabbt det gick när det där behovet redan fanns och viljan att betala för samma produkt fanns. Så det har gått extremt snabbt att ersätta. Sen kan de substituera samma effekt
Många tar mjölk på grund av kalcium. Du får kalcium också från sesamfrön. Och sen har jag en väninna som älskar äkta gräddglass. Hon tar det 3 gånger om sommaren och sen tar en antilaktostablett efteråt. Så där klarar hon att liksom motverka det intag av laktos som hon behöver göra. Så om vi tar samma bild med utsläpp. Viktigaste som många här har sagt är att undvika utsläpp. Minska eller inte konsumera. Sen kan du ersätta de existerande materialflöden. Vi har ju stora materialflöden i världen. Till exempel betong är den största i volym. En del av det kan man ersätta med andra produkter. Substituera samma effekt. Vi själv är en exempel på det i videokonferens. Tanken var att jag skulle ha tagit flygresan från Finland till Stockholm. Det behövs egentligen inte. Vi kan substituera med videokonferens. Och sen som sist, om det ännu är någonting som du prioriterar att liksom använda din kvota på, till exempel en burgare, en maxburgare, så kompenserar du det genom att inlagra upp lika mycket koldioxid permanent. Och det är väldigt mycket den filosofin som Puro har, att steg 1-3 är väldigt viktiga. Man måste undvika minska sina egna utsläpp. Och det är vettigt att ersätta existerande materialflöden, för det kan gå mycket snabbare än att hitta på nya flöden. Och samma sak med en bild från en, eller det här är från Swiss Re, världens största försäkringsbolag, som har köpt Puro carbon removal credits. Och de tänker så här, på samma sätt som Microsoft och många andra företag, att det som de gjorde tidigare med traditionella offsets leder de egentligen inte till net zero. Och för att komma dit måste de inlagra koldioxid, och genom den det kan de nå noll negativ, eller netto noll. Och netto noll är nog viktigt här, det som vi tänker. Vi har börjat ungefär ett år sedan med att samla in företag som är villiga att pilotera, skriva liksom verifieringsregelverk och standard, och hur ska man köpa dessa och vad behöver mätas och så vidare. Och vi fick med 22 företag och över 40 personer som deltog i arbetsgrupper och skrev det här. Och sen 10 månader sedan i slutet av maj körde vi vår första auktion, så att faktiskt dessa verifierade upptagskrediter kunde köpas. Och dessa arbetsgruppen valde 3 metoder som var minst liksom kritiserade. Alltså att det fanns stor, ja, de flesta tänkte att det här är säkert att ta. Biokol, carbonated building elements, alltså det är en mineraliseringsprodukt, ser ut som sten. Och avverkade träprodukter i byggnader, alltså långvariga strukturer. Och det... Alla de här är materialflöden som redan finns i stor skala. No, inte alla, men speciellt byggmaterialer. Och
De flesta har till och med regelverk att de måste skriva en life cycle assessment, alltså en EPD, environmental product description. Och den baserar sig på hur man gör sådana, så det är baserat på GHG-protokoll, ISO-standard och EN-standard. Så det är en existerande sätt att arbeta och räkna som finns väldigt väl täckt. Så en sån materialproducent kommer till Puro och visar sina utsläpp och upptag brutto, som du Eva sa, alltså vi ser båda numrorna och ser hur mycket på det negativa går det, hur mycket mera inlagring sker än utsläpp. Och den negativa delen tar vi skilt och krediterar med någonting som heter KORC, CO2 Removal Certificate. Och resten av själva det där fysiska materialet fortsätter som carbon neutral. Och efter att dessa KORCs har beviljats till producenten, de kan börja sälja det i Puro-plattformen. Så Puro möjliggör att köpare och säljare kan mötas och göra sina avtal där. Och vi tar en kommission på 6% från då försäljningen. Men vi sätter inte priser. Priser avtalas, förhandlas mellan producenten och köparen. Det finns tre sätt att köpa. Vi har en online-shop. Sen kan man göra en förhandsavtal. Och auktioner kör vi varannan månad. Och vi skiljer från det traditionella stort sett just på det där att det är bara det där netto-negativa delen som vi fokuserar på. Men också det här andra bullettet, vi garanterar permanens på minst 50 år och de flesta av de där metoder, biokol har flera hundra år och det som mineraliseras till stenprodukter, den varar egentligen evigt för flera tusen år om inte miljoner. Och vi tar alltid ex post, alltså själva inlagringen måste ha hänt. Det är ingenting som vi gör på förhand, krediter beviljas enbart efter produktionen, efter inlagringen. Och vi har då en tredjeparter som kollar båda LCA-kalkylen och sen faktiskt besöker själva anläggningen och gör en vanlig granskning som man skulle göra om det är faktiskt samma folk som gör utsläppsgranskningar för de som företag som och anläggningar som är under ETS. Så det är stort sett samma slags auditering som de gör. Och ja, accelerering, alltså att lite som Kai där sa om Max började, att det är viktigt att agera idag och inte vänta. Så det är det vi tänker, att ta upp så mycket koldioxid idag och de närmaste åren som man kan och accelerera det så mycket som det går med såna incitament som det här extra inkomst kan föra med. Yes, tack så jättemycket. Det är ett väldigt spännande koncept och jag håller med väldigt mycket om att man måste verkligen accelerera omställningen. Det jag tänkte jag ställa fråga till dig där är att det är också viktigt då, som vi pratar om additionaliteten, att man betalar då för någonting som inte skulle ha hänt ändå. Jag tänkte höra lite grann hur ni resonerar kring det, exempelvis just när det gäller träbyggande och så vidare. Är inte det hus som skulle ha byggts ändå, nu får man bara en liten extra intäkt. Tänker ni där?
Ja, vi tänker nog att det viktigaste just nu är att accelerera all upptag av koldioxid. För dessa metoder finns, men det är stagnerade på den nuvarande nivån. Och vi vet från forskningen att potentialen är mycket, mycket större redan med existerande teknologier. Men varför växer den inte och når inte det där potentialet? Så vi betalar för inlagringen, gör det synligt, mäter och redovisar all upptag av koldioxid. Och från början vi har hoppats att detta initiativmentet skulle då hjälpa entreprenörer att röja hinder och öka sin kapacitet. Och tanken är att de bäst vet själv bäst vad hjälper dem att växa. Och redan under de här få månader som Puro har varit operativ så ser vi att det faktiskt fungerar. Så vi har en biokolproducent som har använt dessa intäkter från Puro för att skaffa en ny torktumlare som han behöver. Och med den han klarade att producera 30% mera biokol. Så öka kapaciteten och öka koldioxidinlagringen. Och de säger att utan dessa extra pengar det skulle inte ha hänt i nuvarande finanssituation. Så det är faktiskt accelererar och ökar kapaciteten som annars inte är där. Vi vet ju existerande kapaciteten, den är som den är, stagnerad. Ja, det kan det säkert skilja sig lite också mellan just vilken metod och vilken lösning man pratar om där. Säkert, men och det två av dessa metoder är liksom nyare och inte lika mogna teknologiskt och har säkert svårare att alltså ha den där access to finance barrier som är ofta gäller också FN-projekt. Men även träbyggning, alltså man skulle kunna, de själv säger att bara 4% av byggnader där det passar inom Europa byggs av trä. Så varför är det bara 4%? Det är någonting som behöver en knuff i alla fall, det kan man säga. Jonas Nässén på Chalmers, du forskar ju på hållbar konsumtion bland annat inom just Mistra Sustainable Consumption och en del också kring just individers attityder. Fundera lite grann på hur du ser på klimatkompensation när det gäller just individer. Är det någonting som är positivt eller är det något som lika gärna kan innebära att man då ökar sina utsläpp men kompenserar för ökningen? Eller, vad tror du? Hur resonerar du kring det här? Ja, det är en väldigt bra fråga tycker jag. Ofta pratar vi om när det gäller klimatkompensation om själva projekten, huruvida de är permanenta, additionalitet och sådana frågor i själva tillämpningen av klimatkompensationen. Det andra benet är ju hur klimatkompensationen integreras både i företagsstrategier, klimatstrategier och individers beteende, livsstilar och konsumtionsmönster. Och det finns väl, tittar man på företag så finns det väl i alla fall en del tecken på att företag som håller på med klimatkompensation också gör lite mer andra klimatåtgärder än andra företag så att säga. Så kan man naturligtvis ifrågasätta kausaliteten där. Kanske är det så att de här företagen kunde gjort ännu mer av egna klimatåtgärder. För att liksom den bakomliggande variabeln är så att säga att man är ett medvetet företag och man kanske delvis fördelar resurser på klimatkompensation som man kunde lagt på andra åtgärder och så vidare. Men det ser ändå ut som att det inte är så att de här klimatkompenserande företagen inte gör någonting annat utan snarare verkar de göra lite mer än andra företag. Jag ser att Kai nickar där. Absolut, det är verkligen så. Tre gånger mer i en studie jag såg.
så minskar man utsläppen tre gånger snabbare. Så att det är lite olika. Men sen är det klart att någonstans i ett företag som väljer att satsa på klimatkompensation, någonstans ligger det ju också i att man vill liksom möjliggöra för sina konsumenter att fortsätta bedriva en typ av beteende eller konsumtion som man gjort tidigare, att inte behöva ändra beteende. Jag såg något citat från TUI:s vd där man pratar om att anledningen till att vi gör det här är att våra resenärer ska kunna känna att de kan fortsätta resa. Och det är klart, då uppmuntrar man ju lite grann till att, så att säga, eller man till och med erkänner att man gör det för att möjliggöra ett konsumtionsmönster som kan bedömas som svårt att bibehålla ur ett klimatperspektiv. Om man kanske då medvetet låser upp stora markarealer i fattiga länder till exempel för att möjliggöra att bibehålla ett bibehållet konsumtionsmönster. Och det kan man definitivt ifrågasätta. Sen när det gäller, jag är extremt intresserad av individer. Jag har inte sett faktiskt någon riktigt bra empiri på hur klimatkompensationen integreras i livsstilar och beteenden. Men man kan ju tänka sig allt från väldigt klimatmotiverade personer som till exempel väljer att halvera sitt resande och sen klimatkompensera för resten som man uppfattar som svårt att ändra på. Då kan man se som en positiv del av en total individuell strategi på sitt klimatavtryck. Men man kan också tänka sig att klimatkompensation då används som en förevändning för att till och med flyga mer eller äta mer hamburgare eller vad det nu kan vara för någonting. Och det där tror jag är någonting som skulle vara intressant att studera lite närmare, just hur integrerar man de här klimatkompensationen i mer övergripande livsstilar och konsumtionsmönster. Men det, jag tror det finns inte så mycket forskning på det idag, så det är någonting som skulle vara intressant att titta närmare på. Max här, Kai, hur är den direkt? Ja, men jag tänkte, jag håller med, jag skulle vilja se mycket mer forskning på det här. Ofta är det ju många som säger att det är nog så att när man klimatkompenserar så kommer man att minska sina utsläpp mindre, så att man fortsätter med business as usual. Men kan jag säga, de enda två studier jag har sett visar på exakta motsatsen. Och jag tror den första kanske refererade till när det gällde företag. Det kom en studie från Novus, då undersökningsföretaget förra året, som visade att de svenskar som klimatkompenserade var dubbelt så engagerade att minska sina utsläpp som de som inte klimatkompenserar. Jag tror att det är snarare det man ser. Om man inte bryr sig om klimatfrågan, varför ska man då kompensera? Varför ska man lägga pengar på någonting som är oviktigt? Så att för oss blir det ju en intern skatt. Det blir en intern frivillig klimatskatt, kan vi säga. Eva dricker upp handen digitalt här. Och jag kan också, innan du säger någonting Eva, så kan jag säga att skriv gärna in frågor här nu på vår hemsida. Det finns ett kommentarsfält där ni gärna får publiken då ställa frågor. Och ni andra får ju gärna peka lite grann när det är dags för er att prata, så att säga. Yes, Eva. Jag tror att det allmänt sett så är frågan om kompensation en annan typ av frågeställning att hantera som konsument. Hela klimatfrågan är svår att hantera ur ett konsumtionsperspektiv för en individ. Och jag tror att den upplevelsen gör att det blir mer av substitution. Hela diskussionen om köttkonsumtion i allmänhet till exempel har säkert påverkat ökningen av vegomat. Och om det är en kompensation för just klimatfrågan eller om det är en djuretisk fråga, det finns flera frågor där, men jag tror att det hänger ihop. Och de facto är ju så att varje gång du köper en miljömärkt produkt eller en ekologiskt märkt produkt så gör du ju en klimatinsats också, därför att den produktionen har i sig varit effektivare. Och det är antagligen mer handgripligt ur ett konsumentperspektiv att göra det på det sättet. Jag tror att klimatkompensation blir... klimatfrågan är alltid långt ifrån individen och man känner sig väldigt liten i det här stora skeendet där utmaningarna verkar nästan oöverstigliga. Och så ser vi ju hela tiden att att koldioxidhalterna ökar. Så kompensation känns ju inte som en quick fix direkt, men då gör man vad man kan i sin vardag, vilket är någon typ av substitution för att mota. Så att... jag tror att kompensation är kanske mer på en institutionell nivå där man har rådighet över båda delarna i någon mening. Och jag tycker, som jag sa förut, att det är väldigt bra att företag ska ha cred för sitt klimatarbete, självklart. Men frågan är om kompensation är det uttryck man ska använda i det fallet. Snarare transparens kring sitt totala klimatarbete som förtjänar att hyllas. Marianne, jag ser att du räcker upp handen också.
Ja, säkert just alla de här att man byter till någonting annat och får samma effekt, typ mat eller kött till vegetariskt och så vidare. Men sen kan man byta till... Råkar du dela din skärm där? Ja, tanken var att dela skärmen. Ah, sorry. Så om ni ser bilden till höger här, det är en sån där mur, alltså stenprodukt som ser exakt samma ut som betongsten. Men har inte cement, har inte betong, utan har bindit ner, binder koldioxid när den torkas. Så då behöver du egentligen inte ge upp någonting om vi bara skulle få dessa saker som ser samma ut, ger samma effekt, har samma funktion, men samtidigt lagrar koldioxid istället för att ha höga utsläpp. Jag tycker att det är liksom det första som borde komma fram i när man tänker på fortsätta konsumtion, men samtidigt kunna lagra. Då skulle vi egentligen kunna öka konsumtionen för att lagra mera koldioxid. Också. Du har ju varit kritisk också mot själva kompensationsidén där. Ja, absolut. Jag tycker som sagt att det är feltänkt. Men jag vill också föra fram perspektivet att jag har jobbat internationellt i ganska många år och de flesta inom FN och bland annat varit klimatansvarig för Food and Agriculture Organization inom FN. Då. Och det man möter väldigt tydligt är ju att klimat är ett slags, globalt sett, är ju ett slags elitprojekt för vi som har råd med det och vi som har liksom tillräckligt mycket välfärd ändå som vi kan ägna oss att prata om klimat när vi säger hållbarhet. För de allra flesta i världen handlar ju hållbarhet om fattigdomsbekämpning, om hälsofrågor, om rättvisefrågor och så vidare. Det är mycket viktigare hållbarhetsfrågor i den största delen av världen. Så att jag vill bara föra fram det perspektivet om vi nu pratar om att vi ska planteras träd i Afrika för att äta hamburgare i Sverige, om man ska hårdra det. Men jag vill också ställa en fråga här till Marianne, för att jag tycker det är en intressant upplägg ni har. Om ni nu lyckas hålla koll på additionaliteten i det där så känns det som att det blir någonting som kan mainstreama omställningen till klimatsmartare produkter. Men min fråga var så här, att ni går in i de säkra korten, bygga i trä till exempel. Men för att bygga i trä så måste man ju avverka träd, vilket är ju bra tycker jag då. Förutsatt att man sköter skogen också, och det gör man ju. Men avverkar du träd så blir det ju inte bara de där plankorna du bygger hus av. Det blir också ganska mycket bioenergi och det blir också ganska mycket fiberprodukter som ersätter plast och så vidare. Har ni tänkt någonting i de banorna, att det där kommer att kunna spinnas in sedan? Och sedan dessutom så spelar ni också säkra kortet med att ni verkar bara handla med det lagrade kolet. Men ni handlar inte med den minskade efterfrågan på fossilt i andra sektorer. För det är ju en dubbel effekt av att bygga ett trä. Dels lagrar du kol och dels så behöver vi inte ta upp fossilt. Ja, tack. Goda frågor. Vi vet att vi har många co-benefits som vi kallar för det. Alltså att det är många andra goda saker än koldioxidinlagringen som sker på grund av det, egentligen alla dessa. Biokol, det bilder som jag just visade var från Stockholms stad som är stor användare av biokol under, alltså urban greens, när de plantar träd vid gatorna. Och den har många andra goda effekter med vatten och så vidare. Det kallar vi för co-benefits, men det är ingenting som vi liksom beviljar krediter för, utan den kommer som bonus. Och där är jag med Eva, att om vi räknar utsläpp, då ska vi räkna
ut och in som brutto och visade gärna skilt och göra bara det, och resten är då andra miljömärken eller andra effekt. Det kommer till exempel återvinning, bioenergi, skogsbrands. Det är många länder som avröjer skog som annars bränner eller sprider skogsbrand och så vidare. Så det är, det följer med, men den har inte direkt med koldioxidinlagringen att göra. Eva, ser att du lägger in någon kommentar här. Jag tänker på att den stora poängen med kompensatoriska projekt, framförallt när de går riktigt, alltså där finansiella medel går till att starta de projekt som annars har svårt att hitta pengar, det är ju just det faktum att man får kapital till dessa saker. Vi vet, ni såg säkert den här senaste utredningen om att Sverige behöver egentligen inte något särskilt grönt sparkonto, för det saknas inte kapital för gröna investeringar. Det är helt andra saker som fattas för att kapitalet ska gå till gröna investeringar. Och kanske är klimatkompensation ett sätt att faktiskt göra det intressant att styra kapital till projekt. Och då ska de ju också naturligtvis vara beyond det som ändå hade hänt. Men det är ju, och man ska kunna få cred för att man har gjort dem. När vi började planera, eller när jag var tillfrågad i början av det här, så lyfte jag exemplet som har snurrat ganska mycket, därför att vi har jobbat mycket med textil och kläder. Och kläder lyfts ganska ofta som ett exempel på vår ohållbara konsumtion. Och man brukar citera Ellen MacArthur Foundation som sätter textils klimatpåverkan ganska högt i prio. Faktumet baseras... Hackar jag? Okej. Och det är en konsekvens av att mycket av produktionen sker i länder som har dåliga energisystem. Flytta den produktionen till ett land med ett bättre energisystem skulle plötsligt klimatpåverkan göra att textil inte alls var lika högt prioriterat ur ett rankingperspektiv. Har det blivit bättre för det? Nej, det är en massa andra saker också. Det visar ju hur viktigt det är att energisystemen ställs om, oavsett vad produktionen sker. Och kan det göras med hjälp av investeringar som man får cred för att man har gjort, så är väl det bara fine. Sen om det ska räknas som kompensation i sin egen produktion, det kanske inte är samma sak. Men jag tycker fortfarande att transparensen är supercentral, och att de investeringar som görs ska man kunna dra fördel av i sina relationer med andra affärskontakter eller med sina konsumenter, utan att man blandar in det här med kompensatoriska tänk. Så du menar, bara för att förtydliga det där, du menar ändå att man ska kunna sälja till exempel som Puro har där med utsläppsrätter från sina projekt och liknande? Du säger dra fördel av det. Ja, det är ju ungefär samma som man gör i Green Bonds eller andra. Man på något sätt har en andel i ett projekt, och på hur den affärsmodellen ser ut, den kan ju se olika ut. Green Bonds är ju en typ av den typen av investerade projekt. Problemet just nu verkar vara att det finns så mycket kapital och ändå går det inte till de gröna projekt som är svåra att finansiera på grund av brist på kunskap och på grund av andra institutionella hinder. Och då är väl alla typer av mekanismer som företag kan använda sig av för att tillgodogöra sig nyttan av att ha deltagit sånt av godo, eftersom det då ökar de här investeringarna. Med mer andra sätt att finansiera det än att sälja utsläppsrätter då? Ja. Ja, utsläppsrätter är nog väldigt fel ord i samband med Puro, så inlagringscertifikat, krediter. Och det andra är investering, om jag tar ett exempel från frissan. Betalar du för frisörservice efteråt att hon har klippt ditt hår, eller investerar du i butiken så att hon kan liksom ha rummet och ha stolen och ha saxparet och allt det där. Så det är två väldigt olika saker. Betalar du efteråt för tjänsten av kolinlagring, eller investerar du som en bolagsägare, investerare, delägare
två skilda saker. Ja, det behöver då vara lättare att få finansiering kan man tänka sig om man kan sälja någonting så som ni har de här corks och liknande. Det som inte kallas för utsläppsrätter. Bra. Men det är ju ett stort område det här med, när vi säger klimatkompensation så är det ju alla de här sakerna vi har pratat om tidigare, det är brett för oss. Vi har ju aldrig investerat i den typen som är undvikna utsläpp, utan vi har alltid investerat i fångade utsläpp. Jag tror att det finns en väldigt stor framtid för det, för annars kan vi ju inte nå 1,5-graders målet precis som tidigare. Så det är inte frågan om vi ska göra det, vi ska göra det, utan det är mera frågan om hur. Hur ska det gå till? Och då tror jag, apropå hur ska man kommunicera med folk, jag tror man får kommunicera på olika sätt. Hade vi valt termen netto-negativa utsläpp, att det är det vi skapar, så hade vi haft väldigt svårt att kommunicera med andra om det. Men transparensen som ni har varit inne på är superviktig, och den har vi på en mängd olika nivåer. Men man måste komma ihåg att varför allt det här har uppkommit är för att det är väldigt, väldigt svårt att minska sina utsläpp. Det är väldigt svårt för oss alla. Om vi tänker oss en otroligt engagerad svensk som har snittutsläpp för en svensk 10 ton per år. Kanske bor på landsbygden. Ja, men om han gör, eller hon gör allting för att minska, blir vegan, flyttar in till en liten lägenhet i staden, cyklar runt, inte reser någonstans. Kanske är det nere på 3 ton. Bästa fall, ja. I bästa fall. Och då har man späkt sig superhårt. Och då är frågan, vad gör vi med de andra 3 tonnen? Och för ett företag är det ofta mycket, mycket svårare. Så 2009 så satt vi en falafelburgare på menyn som hade låg klimatpåverkan, var ekologisk. Men den sålde ju inte. Och den hade kunnat sänka våra avtryck. Idag har vi lyckats. Nu har vi ju ökat från 2% till 22% av försäljningen av gröna burgare. Alltså laktov och vegetariska eller helt veganska. Och då minskar vi utsläppen snabbt. Men om inte våra gäster tycker att de smakar gott, så kan vi inte göra det. Så det är hela tiden det här vi är beroende av. Vi är hela tiden beroende av andra när vi pratar om hela värdekedjan och hur vi ska minska utsläppen. Så därför, det är ju därför också vi är i den här situationen nu, att vi inte har klarat av klimatfrågan än. För att det var så svårt att minska utsläppen. Och det är ju därför vi behöver de här kompensationsåtgärderna av olika slag. Så det är bara bra att minnas det. Så att vi inte, för det blir lätt en känsla av att det här är ju inte perfekt. Nej, och det är det ju inte. Men vi behöver det. Jonas var inne, sen Peter. Ja. Ja, nej, jag var inne på en liknande fundering som Eva där, med också kopplat till de här lite mer avancerade teknologierna för negativa utsläpp eller upptag av CO2. Alltså hur kan man få investeringar där de gör mest nytta i det längre perspektivet? Och det är ju ofta kanske svårt med sådana här saker som ligger en bit från att vara marknadsmässig. Jag kan tänka mig att det här mineralisering i sten till exempel som Marianne pratade om, jag gissar att det är lite dyrare än en del av de andra lösningarna där, eller direkt infångning av koldioxid som Robert nämnde kort i början. Det är sådana här lösningar som skulle vara väldigt intressanta eftersom att de inte kräver markanvändning egentligen då. Det är något som vi har varit inne på flera gånger. Men där kostnadsbilden förmodligen är vida överstiger de här skogsprojekten. Men det skulle vara intressant om man kunde hitta just affärsmodeller där pengar från klimatkompensation hittar fram till de här mindre marknadsmässiga lösningarna. Som till exempel direktinfångning. Och den stora nyttan med det skulle vara att på sikt driva ner kostnaderna för dem. Då kan ju faktiskt nyttan, snarare än att bara räkna liksom räkna exakta ton, ett ton ut, ett ton in, så kan i vissa fall den största nyttan vara just teknikdrivning. En motsvarande utveckling, man tittar på solcellssatsningarna som gjordes 10 år tillbaka, som nu har lett fram till billiga solceller med stor klimatnytta globalt. Hur får man pengar till den typen av lösningar? Kompensation kan vara en del. Peter, sen har vi en publikfråga också. Kort två saker. Först en kommentar här kring areella näringarna. Jag tror att det, tyvärr har areella näringar hamnat lite i dålig dager, eftersom det har skett en del
konstiga antaganden om hur mycket vi måste odla för att få tillräckligt mycket bioenergi och så vidare. Och de här mega-analysen om 900 miljoner hektar och så vidare, det har inte precis hjälpt. Men min kommentar är att de areella näringarna är en väldigt stor del av lösningen, men inte på det viset. Utan som mer som en co-benefit. Men vad jag tänkte komma in på var med det här som sista kommentaren här, att jag tror det är superviktigt att man inte silar mygg och sväljer kameler här. Kompensation är en mycket, mycket marginell företeelse i det stora hela. Om man tittar på territoriella utsläpp så ligger Sverige faktiskt redan på världsmedel ungefär 5 ton per invånare. Och det är en fantastiskt låg siffra för ett rikt land som Sverige. Och det är ju tack vare våra energisystem i stor utsträckning. Och en mycket stor del av det som är kvar i transporter och så. Det känner vi till. Men att stirra sig blind på kompensation och andra lite skala lite på utsläppen här och där för att få mer ner här ytterligare. Och dessutom försöka skala upp det till andra länder som också måste minska sin utsläpp. Jag tror att det är att sila mygg. Kamelen tror jag mycket mer är de här större systemlösningarna. Det har kommit en statlig utredning nu som är ute på remiss om negativa utsläpp. Och den stora delen i det är ju att fånga in biogena utsläpp. Det är ju en magnitud som släcker ut de flesta andra klimatåtgärder som vi funderar på. Och skulle det hända, och dessutom skulle räkna in skogsnäringens nytta som vi inte alltid gör, så är ju Sverige som land klimatpositivt. Har du en snabb kommentar, Marianne, innan vi släpper in publiken? Jag hade en kommentar till Jonas att det är viktigt att göra samma forskningsfort som man gjorde med vind och sol, att en teknologi mognar, och samtidigt kan det vara en liksom bad excuse att inte börja använda de teknologier som redan finns och minska sina utsläpp. Så det borde finnas någon slags kvota, 20% av varje spänn ska gå till forskning och utveckling av omogna teknologier och 80% till att använda de teknologier som redan finns. För vi har ju bara 8 år till vi når carbonbudgeten. Yes. Tänkte du köra det? Eller ska jag ta det direkt? Jag kan ta en här, så kan du, om det är någon särskild du vill lyfta fram. En fråga är, tänk att det är en viss skillnad på klimatkompensationsprojekt som genomförs i Sverige som kanske är enklare att följa upp och göra mer socialt hållbara jämfört med andra fattigare länder då. Och hur ser ni på det? Någon som vill sinnes en månad? Båda kommenterar. Principiellt är det ingen skillnad. Det är ändå att man köper sig fri från sina egna utsläpp i någon mening. Vilket inte är fel om man ser det som Eva inne på, som en goodwill-investering. Det är bra, men principiellt är det ingen skillnad. Ja, jag skulle använda ett annat ord, det är inte köpa sig fri, för det tycker jag inte att vi gör på något vis. Däremot så skapar vi klimatnytta. Men jag tycker att det finns, jag skulle jättegärna vilja att det fanns bra svensk koldioxidfångst att göra, eller kolfångst, och det hoppas jag kommer finnas i framtiden. Men varför FN ville gå vägen att se till att det fanns i tropiken och annat var ju för att man behövde hjälpa dem i sin klimatomställning, så att det var att skicka pengar från rika världen till mindre rika världen. Så det är själva historien bakom det hela, och vi vet ju att dit vi skickar pengar i Uganda, där ser man ju mycket större negativa effekter av klimatomställningen redan. Så på det viset blir det ju också en sorts att hjälpa till där skadan uppstår. Det som kan vara skillnad. Jag tänkte säga att vi har sett en skillnad. Visst, de flesta auditeringar har hänt i europeiska länder. Men samtidigt också det här, om det är industriellt process som går att mäta, du kan ta en laboratorietest, eller om det är en annan typ av naturfångst som är svårt att liksom kvantificera. Så där är också stora skillnader, inte bara mellan länder men mellan processer.
En fråga från publiken, att jag tror du är mest lämpad, Kaj. Om det viktigaste steget för att minska klimatpåverkan är att undvika utsläpp, kan marknadsföring som hävdar produkten är klimatpositiv leda till ökad konsumtion? Till exempel om en kötthamburgare beskrivs som klimatpositiv, kanske man hellre väljer den då än den vegetariska. Ingenting vi har sett i våra mönster. Vi hade upptäckt det vid den här tidpunkten om det var så. Och det är ju spännande med nya begrepp. Jag menar, det är ju likadant på ett vis med märkningen bra miljöval. Alltså om man känner att det här är bra för miljön, så ju fler kilowattimmar jag köper som är bra miljöval, desto bättre blir det. Men jag tror folk verkar inte tolka det på det viset, utan man tolkar det snarare som att här är någonting, och för de flesta som inte är så insatta, här är någonting i rätt riktning. Så det är fortfarande så att vi har ökat då försäljningen utav burgare med låg klimatpåverkan, framförallt de här gröna burgarna som vi kallar dem, laktobobaserade och växtbaserade, med 1100% de senaste 5 åren. Så vi ser inga tecken på att det skulle vara åt andra hållet. Men jag kan förstå farhågan på ett sätt. Men jag tror inte att folk läser av situationen på det sättet. Och jag tror inte heller att människor är inte ute efter att skapa en hög klimatpåverkan. Det är inte det vi är ute efter. Det spelar ingen roll vad vi gör. Den som vill resa till Thailand är inte ute efter att skapa en hög klimatpåverkan. Det är resan den är ute efter. Och det är det här vi behöver göra det lätt och göra rätt, helt enkelt. Tack. Jonas, rycker på handen där. Ja, det var egentligen på frågan där om klimatkompensation i fattiga länder. Och jag tänker att en väldigt tydligt skäl till att så mycket av projekten sker i, till exempel skogsprojekt sker i Afrika, är väl inte bara att man alltså har bett om hjälp med att lösa klimatomställningen där, utan att helt enkelt att det är ganska billigt. De här projekten, och tittar man på kostnaden per ton, så nu vet inte jag vad olika företagen som är inblandade här betalar precis, men de prislappar jag har sett ligger ju väldigt långt under till exempel vad den svenska koldioxidskatten ligger på, i alla fall en bråkdel av det. Så jag tror att där ligger ju en, liksom det här om klimat, i vilken utsträckning klimatkompensation faktiskt är ekvivalent med att minska sina egna utsläpp. Så en liten aspekt i det tror jag, att titta på vad man betalar också. Och du var inne på att BP har börjat klimatkompensera för sin bensin. Skulle det vara så att de stora oljebolagen sa att från och med januari så är all vår bensin klimatneutral, för att vi har köpt upp gigantiska markområden i Afrika för att plantera skog. Och i och med det, om man menar att det är ekvivalent med att minska utsläppen, då borde man kanske avskaffa CO2-skatten också. Och då skulle priset på bensin falla med kanske 3 kronor. Och då ser man liksom lite grann, verkar det rimligt eller inte? Jag tror att det är också det som lite grann, det har varit det som finns tillgängligt, men det beror också på att priset i de här projekten är ganska lågt. Jag tycker det är jättespännande område vi kommer in nu i. Jag håller med, det är väldigt variabla priser. Jag har sett 3 öre per ton till 10 000 kronor per ton. Så det är väldigt variabelt. Men vad vi behöver prata om i framtiden är mer kvaliteten på de negativa utsläppen. För de är väldigt olika. Och där behöver vi bygga upp kompetens. Och vi behöver ha de här årtiondena på oss av investeringar i det som ska funka. Precis som vi haft för solceller och vindkraft, som Marianne var inne på också. Så på det viset behöver vi pumpa pengar för att skapa en marknad för negativa utsläpp idag, som har en viss kvalitet på de kolfångster vi har nu, så att vi kan få en annan kvalitet i framtiden. Så ser jag på själva den processen. Och jag skulle jättegärna se mer forskning på jämförelser, så att man kunde känna sig trygg också som företag. Det här vill jag betala dubbelt så mycket för som det där. Mm. För att de skiljer sig åt. Så det är en spännande framtid. Ja, för idag finns det ju en risk just att man kan som privatperson dels gå och köpa något otroligt billigt och känna sig nöjd. Eller ett företag som säljer en produkt som klimatpositiv, exempelvis, som har köpt de här allra billigaste, kanske något vattenkraftverk i Kina som helt garanterat hade byggts annars. Liksom. Och vi köper inte något av det billigaste, så mycket kan jag säga i varje fall. Precis, precis. Ja.
Peter hade en kommentar, sen har Eva också. Som... Ja, nej, jag tänkte komma tillbaka till det här, att om vi ska prata om investeringar i markanvändning i vad som nu lite schablonartat kallas fattigare länder här, så måste vi ha fokus på att det handlar om investeringar i hållbar utveckling i stort. Det handlar inte om investeringar i kolfångst för någon som sitter på en annan kontinent. De här megaprojekten som bensinbolag, oljebolagen och andra håller på med, det är mycket, synnerligen etiskt problematiskt. Men då vill jag säga så här också, att om det nu handlar om investeringar i hållbar utveckling, varför ska då kapitalet gå via företag i rikare länder som vill kompensera sina egna utsläpp? Varför kan vi inte försöka få till mekanismer som gör det här gröna kapitalet tillgängligt direkt för de som brukar marken och kan utveckla den långsiktigt till oerhört mycket mer klimatnytta än vi någonsin kommer att skaffa oss genom klimatkompensation? Jag tänker att svaret blir väl att för att få mer pengar, att de företagen också kan öppna plånboken just. Som nämndes förut, det finns en enorm grön finansmarknad. De söker med ljus och lykta efter investeringsbara projekt som gynnar det som deras intressenter vill ha. Och det finns inget samlat grepp på hur ska vi slussa långsiktigt och affordable kapital till markanvändare i egentligen alla länder. Mm. Där finns det massor av lösningar för hur vi ska investera i vindkraftverk eller elbilar eller laddstolpar eller vad det nu är. Marianne, du vill bryta in där. Ja, jag ville kommentera här. Jag tror att det är Kai och vi är av den praktiska. Så vi piloterar, vi experimenterar och vi ser hur folk beter sig, både konsument och företag. Och vi är ju här att ändra beteende. Alltså det kommer att ta tid och det är svårt. Kai har uppnått bra resultat där. Jag tycker att om vi har 8 år på oss så ska vara snabba och accelerera. Vi behöver gå dit pengarna är, redan liksom materialflöden är, och ersätta, substituera det med någonting som fångar koldioxid. Då får vi snabbhet, då behöver vi inte ändra hela värdekedjan utan substituera en sak. Pengarna finns, viljan att har just det produkt eller tjänst finns, och sen kan vi liksom tap on to that. Det ger oss snabbhet och det är det Puro delvis försöker att göra. Snabb revolution. Eva, du vill komma in och... Ja, nu skulle webbinariet handlat väldigt mycket om konsumtion, och då blir det ju en fråga också om konsumtionen har utsikter att lösa problemet. Jag tyckte Jonas lyfte den väldigt centrala frågeställningen om vilka styrmedel som fungerar vid snabba omställningar. Och ekonomiska styrmedel funkar ju ofta väldigt effektivt och bra, i alla fall de vi har hittat nu på koldioxidsidan. Och det finns ju andra, som till exempel subventioner, som är styrmedel som är negativa, och skalan på subventioner är ju gigantisk. Och om man nu pratar 8 år så är det ju, det gäller att sätta liksom det frivilliga arbetet i ett perspektiv. Alla vill göra någonting och ska göra det de kan inom sina respektive ramar, men det ska ju inte ta bort fokus från det som man bör prioritera för att snabbt nå de oerhört stora utmaningar som vi faktiskt har framför oss. Och jag vet inte om någon av er tror det. Jag tror inte, efter 35 års konsumentmaktsarbete, att konsumtionen, i alla fall inte när det handlar om våra sammanlagda konsumtionsbeteende, det är det som löser frågan så snabbt. Kai pratade om att man måste jobba med attityder och beteendeförändringar. Det måste vi göra självklart, för vi vill ju upprätthålla ett gott beteende över tid. Men vi måste också få till storskaliga förändringar som för med sig de som inte gör som Max har gjort, eller som andra företag gör när de köper kompensation, utan faktiskt gör att alla gör rätt. Ja,
Jag hade ju varit jätteglad i Madrid om politikerna hade satt ner foten och säger nu gör vi så här. Vi har en global skatt för hela världen. Vi har ett pris. Vi ska göra så här. Vi sätter upp tullar runt om länderna där man får skatta otroligt mycket om exportländerna dit inte har skött sitt klimatarbete. Vad det nu kan vara. Men så frågan är vem ska fixa klimatet? Är det politikerna? Är det företagen? Är det konsumenterna? Är det de icke-vinstdrivande organisationerna? Är det forskarna? Vem ska fixa klimatet? Och utifrån mitt perspektiv blir det vi får alla göra så mycket vi kan. I det här läget så är det det vi är. För vi vet inte hur den här kommer lösas. Vi har inte löst klimatfrågan förr. Vi har inget kvitto på hur det här ska gå till. Vi har inte facit. Så för mig blir den här, det är otroligt viktigt att prova olika vägar. Så för mig, som jag har en bakgrund inom forskning en gång i tiden, men jag har ofta tänkt tidigare mer på klimatfrågan annat som en studie man ska göra och hitta den perfekta vägen och sen när vi gör det så ska vi göra den. Men nu är det mycket mer så att jag ser klimatfrågan som att lära sig att cykla. Upp på cykeln, prova på grejer, åk i diket, prova en ny variant och så lär vi oss av det. Så utifrån det så måste vi styra massor av mer pengar till att minska utsläppen och vi måste styra massor av mer pengar till att fånga utsläppen. Så jag ser det mer som en praktiker idag helt enkelt och hade varit jätteskönt för mig om politikerna hade fixat frågan, då hade jag kunnat gjort något annat. Mm. Ja, diskussionen kan jag tänka mig liksom går ju lite olika. Man kan tolka det som att om det går att kompensera, då kan jag ju bara släppa ut mycket mer. Då kan jag börja flyga hela jorden runt till exempel, liksom, om det funkar. Så ja. Man kanske tänker att det är antingen eller. Antingen funkar det inte, men om det funkar skulle man kunna göra sådär. Men jag tror de flesta här i det här seminariet är överens om att det är en dålig idé att börja släppa ut mer bara för att det finns kompensation att köpa. Det tror jag att de flesta... Jag tror att det är ovanligt. Ja. Jag tror att det är ovanligt att göra så. Jag tror att det finns. Det är nog ovanligt, ja. Men jag tror att det är ovanligt. Just att det är den principiella diskussionen just. Att, ja. Men sen är ju frågan om det är värt... Jag ser många publikfrågor är just så här... Är det värt att göra det ändå? Även fast det finns nackdelar så att säga. Bör man som företag eller privatperson klimatkompensera trots bristerna så att säga? Det kan vara intressant bara att köra en liksom runda vad med liksom ja och nej vad, eller vad ni vill svara. Nej. Ja. Alltså frågan var att om företag... Vad du kommer svara. Men... kan du ställa frågan? Jag missade frågan. Bör klimatkompensera även trots de olika bristerna? Så att säga. Personer, alltså nu talar du om konsumt. Jag tycker att svaret kan vara samma kanske. Jag tycker att de ska fånga koldioxid. Går det genom att du outsourcar det till någon annan eller köper materialer som fångar koldioxid, båda är lika bra. Den ska bort från atmosfären. Jonas? Bra fråga. Jag är väl så att säga, försiktigt skeptisk till klimatkompensation. Jag tror väl lite som Eva, som om jag förstod Eva rätt, så tror jag inte på det som någon slags central komponent i klimatomställningen. Men samtidigt tycker jag inte att man ska ha några principiella, jag är inte så principiellt emot det. Jag tycker att hittar man rätt typ av projekt, så varför inte? Liksom, men... många exempel man har sett är att man är liksom, lutar lite åt en skeptisk hållning till det. Men jag tror att det här kan säkert spela en roll om man framförallt hittar rätt typ av projekt. Jag tror ju någonstans mer på de här lite mer avancerade nya teknologier som kanske inte hade kommit till stånd utan den här typen av monetära flöden. Då. Mm. En svensk ja eller nej svar. Ja. Eva. Nej, vi har sedan länge ungefär haft inställningen att man måste göra allt man kan för att minska. Men det kommer alltid att finnas en residual. Och hur gör man då med den? Ja, då är det väl kloka kompenserande projekt som man kan använda sig av. Men det gäller ju att väga om den extra kronan ska läggas på minskningen eller på kompensationen. Men teoretiskt så hamnar man alltid i en residual i alla fall.
Och bara för att vara väldigt tydlig, IPCC hade olika scenarier hösten 2018. Hur kommer de att se ut? Hur snabbt ska vi minska utsläppen? Hur mycket behöver vi binda? Det som var i Parisavtalet var egentligen 85-15. Alltså 85% minska, 15 binda. Vi vet att utsläppsminskningarna går mycket långsammare, så vi är inte inne i det scenariot längre. Det har vi övergett. Scenario 2 är kanske att binda 30%. Scenario 3 är kanske att binda 40% eller någonting. Vi vet inte var det kommer hamna, men vi kommer att behöva göra både och. Så säger IPCC, så säger Parisavtalet. Så att jag tror att det är bara frågan om hur vi gör det. En bindning är ju inte samma kompensation. Mm. Ja, den typen av kompensation som vi använder, för oss är det samma sak. Så det är därför det är bra att skilja mellan dem också. För att eftersom kompensation är så brett projekt. Så utifrån det så kan jag hålla med. Det kan vara undvikna utsläpp också. Då är det en annan sorts kompensation. Det är ju den ena frågan då, så att säga, om det är värt eller inte. Många som tycker att det ändå är värt det liksom, trots bristerna. Sen är ju frågan om man då för den skull, det är lite mer tekniska diskussioner, om man för den skull kan kalla sig netto noll, att man har netto nollutsläpp eller att man är klimatneutral eller att man är klimatpositiv. Det som var frågan. Du frågar ju, ska vi kompensera bort våra utsläpp? Det var det som var frågan. Ja, ja, precis. I alla fall den som jag svarade. Exakt, jo, men kan man för den skull då kalla sig... Så som jag tänker frågan var, är det värt att köpa negativa utsläpp exempelvis eller andra typer av utsläppsminskningar för en privatperson eller ett företag? För vem? Ja, för en vanlig person, svensk eller någon annanstans. Vem som helst egentligen. Är det värt då att köpa den typen av grejer eller för ett företag? Samma sak? Ja, säkert var värt det ur marknadsföringssynpunkt, ur någon slags... friköpssynpunkt eller något som är bra, bra samvetssynpunkt. Men för det globala klimatet så nej. Nej. Men det är precis, men det var den ena frågan, men sen så tänker jag också att det är intressant att diskutera just att har man köpt den här typen av negativa utsläpp exempelvis då, om det är trädplantering eller någonting annat, så är ju frågan om man kan, för den skulle kalla sig klimatpositiv eller nett eller neutral. Och det är ju lite annan diskussion, där har ni gått och sagt det så att säga. Så vi höll en workshop om det i Madrid då och ställde frågan. Det finns idag ingen global standard för klimatpositiv. Vad ska Max göra? Ska vi sluta prata om det? Eller ska vi fortsätta prata om det? Och då sa 90% som var där, de fick rösta med mentimeterknappar och de var med online också. De sa att vi ska fortsätta. Och jag tycker att det är bra för att vi behöver en standard för klimatpositiv framåt. Och det snabbaste sättet för att komma dit, det är att börja prata om det och att agera in i det. Så och 2023 hoppas jag att det kommer en ISO-standard om det. Och det som är klimatpositiv idag är ju också kopplat till liksom FN-begrepp och annat. Så jag tror att vi måste våga prova nya grejer. Och har någon ett bättre ord än klimatpositiv för vad vi ska kalla det här, så hör av er. Jag är öppen för förslag. Det är inte, jag ser inte att det här har varit det lättaste att kommunicera. Men jag ser att vi måste in i det här området. Vad säger du som en modifiering, inte modifiering, men lite nyansering. Att jag tycker ordet klimatpositiv är jättebra. Så länge man inte använder det i redovisningstermer och säger att den här lådan är klimatpositiv för att de där borta planterar träd. Mm. Ni kan mycket väl använda begreppet klimatpositiv så länge som ni redovisar att Max själva fortfarande har vissa utsläpp. Och det gör vi ju. Ja. Så det gör vi. Så den sökbarheten finns. Så man kan allt ifrån att ladda ner en 42-sidig rapport om hur vi mäter till att ta reda på exakt vad man har köpt kompensationen ifrån till att läsa Ernst & Youngs tredjepartsgranskning. Så det finns massa transparens. Men vi behöver ändå hitta något sådant samlande begrepp högst upp. Och hade vi valt IPCC-vägen, då hade vi sagt Max produkter har netto-negativa utsläpp. Men det blir för komplicerat bara. Vi har investerat i negativa utsläpp på en högre nivå än vi har utsläpp i vår egen verksamhet. Typ så. Precis, ja. Och det är här som är det luriga hela tiden. Nu ska vi prata om de här grejerna. För jag tror att de flesta som jag stöter på, när de i alla fall förstår vad vi gör, eller ja, de flesta tycker att klimatpositiv är bra också, tycker jag. Men det som är invändningar är ofta kommunikationen snarare än det vi gör. Det är de som är lite återkommande. Och kommunikation är svårt. Så att det kan man ha olika åsikter om. Man kommer tillbaka på till risken bara, just det här med som vi pratade om, att
det kan skilja sig väldigt mycket från ett klimatpositivt företag till ett annat då. Yes. Om det är någon som bara använder direkt air capture och lagrar allt i sten liksom. Mm. Eller om det är någon som köper något bil. Och det är därför det hur man blir klimatpositiv är så avgörande också, att det handlar om att minska i linje med 1,5-gradersmålet. Så det måste vara en del av det hela. Ja, kommentar till det här. Av och till skulle det kanske hjälpa diskussionen om vi tittade tillräckligt långt framåt till året 2050. Att hurdan ska världen vara när vi är i balans? Alla utsläpp och fångst eller upptag, inlagringen är i balans. Vi har lika mycket upp och ner. Och då är ju någon slags kvota. Vi måste ha liksom miljötillstånd att släppa ut överhuvudtaget. Och då måste du kunna visa att jag lagrar lika mycket. Samma med Thailandresor och vad annat. Så att orsaken att Robert kan fråga att är det värt att kompensera? Hur ska vi kommunicera om det är att kvotan ännu inte finns? Och den kommer att komma. Så vi i Puro White Paper har liksom beskrivit en värld där 2050-världen där redovisningen ska vara transparent och du ska vara på netto noll. Och det underlättar då att vilka steg behöver vi ha på de 30 åren som vi har. Ja, i chatten. Var det någon mer som hade flaggat för? Nej. Finns det någon annan fråga som vi har missat, som vi tycker borde lyfta fram här? Nej. Håll koll i kommentarsfältet också för svar sen. Nu kommer ljudet tillbaka här alldeles strax. Hör ni med nu? Hörs det nu? Ja, det är alltså en fråga om hur man klimatkompenserar någon med träd eller sol. Alltså att det finns fler sätt att klimatkompensera på. Till exempel biomassa, biogas, vind, vatten och sol. Som har en direkt påverkan i form av minskade utsläpp i utvecklingsländer. Medan då trädprojekt sker först om ett par år. Alltså det finns en lagning i koldioxidbindningen där. Så frågan är väl då, borde man satsa mer på annan sorts kompensation än träd, till exempel sol och vind? För det första så tycker jag inte man ska kalla det kompensationer överhuvudtaget då. Det har jag kanske gjort klart här. Men förutom det så tror jag att vi gör oss själva en otjänst om vi lägger för mycket fokus på det här att det måste hända exakt nu. Vi måste kunna lyfta blicken och se lite längre framåt. Marianne var inne på det också, tror jag. Att vad är det för system vi vill sikta mot? Och som jag har varit inne på förut, de areella näringarna inklusive skogsbruk och skogsnäring är en väldigt stor del av lösningen. Det är inga system som man fixar fram på 8 år. Det är någonting vi måste ha betydligt längre tidsperspektiv och tidshorisont för. Om vi har det, då är det alldeles utmärkta satsningar för både för klimatet och för massor av andra saker också. Därmed är det inte sagt att man inte ska satsa på de andra teknikerna eller på de teknikerna som ännu inte är färdiga. Självklart ska göra det också. Tänkte om vi backar ut lite så ser vi ändå att det som sker just nu i världen är att vi får mindre och mindre skog. Mindre och mindre natur för att vi avverkar Amazonas och Borneo och annat. Så att utifrån det så vill vi ändå få tillbaks lite av den naturen av olika anledningar. På den här frågan om tidsperspektivet här. Ja, det för oss tar det kanske 20 år för träden att fånga all koldioxid de ska. Men som man räknar på det så är det också så att effekten ifrån utsläppen, de sker inte när man gör det år ett. Utan det räknar man på att de har sin fulla effekt på 100 år. Så utifrån det kan man ändå på ett vis säga att träden gör sitt kolfångarjobb 80 år före utsläppen gör sin klimatpåverkansjobb.
Så att det, så den där tidsaspekten där, den kan man tänka olika på helt enkelt. Och så bara invända fråga snabbt. Inte, koldioxiden har väl ändå sin skadeverkan ganska snabbt, inom 10 år i alla fall. Så det som standarden är heter... Global warming potential. Ja, global warming potential 100. Alltså det är på 100 år vi räknar metan och koldioxid och lustgas och annat. Då skulle man räkna det på 10 år, ja, då blir det lite andra sätt att tänka på. Räkna om det på 1000 så blir det ytterligare andra sätt. Men den stora standarden är 100 år, och så det är den man får jämföra med. Så utifrån det så är det, finns det ändå, tycker det, så finns det ändå en klar... Man behöver inte vara allt för ledsen över att det tar 20 år. Däremot så måste man ju vara säker på att den binder dem i 20 år. Så att du måste ha ett program som pågår under väldigt lång tid. Så våra kontrakt är 25 år då till exempel. Men det vore ju fantastiskt att kunna ha någonting som man kunde garantera i 1 miljon år. Ja. Men där är vi inte idag. Och jag bara invände här att du sa att vi skogarna minskar i världen. Och naturligtvis är det så att regionalt så har vi avskogning som pågår i till exempel i Amazonas och till exempel i Sydostasien. Men globalt så ökar faktiskt biomassan i skog. Och det är något som IPCC har rapporterat i alla år. Däremot så är deras konstruktion av rapporteringar gjort så att det ser ut som om det minskar. Okay. För den som inte gräver djupare. Men nettot är faktiskt plus i skogen. Och då är det faktiskt så det bra att i Europa så är det så mycket som 400 miljoner ton koldioxid. EU menar nu. 400 miljoner ton koldioxid plus i skogen som lagras in. Detta är alltså en fångst som vi gör idag. Yeah. Kruxet är att om vi inte snart börjar använda och sköta de där skogarna mer aktivt så kommer vi att börja förlora. Det kommer att vara bränder, insekter och stormar som gör det problematiskt för att behålla den infångade. Alltså det blir problem med permanensen i det här. Så att det, men totalen globalt är plus 6 gigaton. Bra, jättebra. Precis, det är positivt. Jag tänker att det blir ytterligare komplicerat för er som det är mycket metanutsläpp som är mer kortlivade. Liksom. Så det, är egentligen, det gör hela diskussionen om permanens också mer kanske komplicerad. Ja, det är komplicerat. Allt det här är komplicerat. Ja. Är det någon annan som har något ytterligare de vill lyfta fram innan vi rundar av här? Någon av paneldeltagarna? Jag tror att vi har gjort ett ganska... Det finns lite frågor som är... Jag tänker kanske Puro till exempel. Ni kanske kan gå in i kommentarsfältet sen. Det är några frågor som beriktade direkt till dig mer om man kan gå in och köpa som privatperson och lite sådär. Och det var en fråga om varför man inte kommer under 3 ton, men det som du tog som exempel. Men jag tänker det har ju mycket att göra med att i samhället här i Sverige är ju rätt svårt. Särskilt man har en normal inkomst, då är det nästan omöjligt att komma under sig 5 ton om man gör av med hela normalinkomsten. Ja, och vad jag bygger det på, det var en extrem asket ska jag säga. Alltså det går verkligen inte att komma under. För att det man räknar med är att samhällets utsläpp, alltså att vi har en polis, att vi har sjukvård, att vi har vägar och annat, det hamnar på 2,16 ton. Så att du får ju ha 0,84 ton kvar då själv om du ska göra. Och det är möjligt idag, men det är väldigt, väldigt svårt att komma ner på 3 ton. Så att det är där vi behöver hitta sätt att ta sig vidare. Och det här sitter vi ju allihopa med ett sånt här spel. Så att vem ska minska de här tonnen? Är det våra leverantörer eller våra gäster eller är vi? Så det blir de här värdekedjorna som blir väldigt spännande. Hur vi kan flytta oss framåt tillsammans. Och då kräver det en dialog. Det kräver en dialog mellan företagen och ideella organisationer, politiker, konsumenter och så vidare. Jag ser det som en dans där man måste vara minst 4 eller 3 eller någonting för att dansa tango. Liksom. Det är en jättesvår förändringsdans det här. Och det är därför vi sitter här. Hade det varit lätt hade vi fixat det här redan. Toppen. Jag har ju redan frågat om ni tyckte att det var värt att kompensera, men vi måste ju ställa rubriken också på seminariet som fråga faktiskt innan vi slutar. Och det kan bli avslutande fråga då. Och det är då, kan konsumtionen bli klimatneutral genom kompensation? Du har redan svarat nej på förra, så jag misstänker att du svarar nej. Jag kan säga att konsumtionen kan nog bli klimatneutral, men det är inte kompensation som kommer då att driva fram det eller vara en speciellt etisk riktig väg dit. Mm. Ska vi bland Marianne får svara som 2. Om kompensation är infångst, då kan det.
bli netto noll. Du har lika mycket utsläpp som upptag. Säger Eva. Jag vet inte riktigt om jag... Vem av föregående talare jag håller med, men jag bara ser det som... Jag menar, du menar min privata konsumtion? Det jag rår över? Eller vad menar du? Annars är det ju... Om samhället måste bli klimatneutralt, det är klart att konsumtionen blir det också. Det måste ju vara en del av det klimatneutrala samhället. Så på det sättet, ja, men kanske inte genom kompensation, nej. Ja, precis. Det var det som var frågan. Om det kan ligga genom kompensation. Nej. Vad säger Kai? Ja, om det är negativa utsläpp du skapar, så absolut. Och beroende på hur vi definierar klimatneutral då, men gör vi det som IPCC gör det eller som ISO gör det, som har standarden för det, då kommer det gå bra. Och jo, avslutningsvis får jag ge ett svar igen. Nej, det tror jag inte. Var med direkt den här gången. All right. Stort tack allihopa. Tycker det var en givande diskussion. Rör sig lite från olika områden. Det är ju väldigt komplext. Det finns många infallsvinklar på det här. Och många olika typer av problem och frågeställningar man kan kastas in i när man diskuterar klimatkompensation. Men jag tycker vi täckte ganska mycket och tog oss igenom en hel del. Superspännande. Det kändes som det funkar ganska bra det här också med halva styrkan på distans och halva styrkan här. Kanske något vi får göra flera gånger. Ja, och stort tack till publiken för att ni var med och ställer frågor också. Och där finns ju kvar såklart online och ni får gärna dela det. Och håll koll på kommentarsfältet senare om ni har ställt någon fråga eller så kanske kommer svar senare. Super, tack så mycket. Tack. Tack. Tack.